Men vi kör startup. Hur går det för dig? Ja, motorn är på väg igång här. Utmärkt. Vi får göra en hot rearm och refuel här. Okej. Okay. Bomb side drag. Jag körde helt enkelt preset airfield. Ah, okej. Okay. Den finns långt ner i listan. Jag taxar ut så länge. Men du flyger med ett av F7 Sotenäs skins, eller? Vad sa du? Du flög som F7 Sotenäs. Ja, nu ja. Jag flyger som F21, så det är bra. Då saknar vi bara representation från F17 Kallinge. Jag står redo på taxibanan. Jag ser det. Jag tar upp höger, du tar vänster. Nej då. Jag brukar vänta med det tills jag är på banan faktiskt. Jag klimatade inte så. Starttillstånd. Vad sa du förresten? Jag ville kolla kartan så jag kunde se vilket håll jag skulle komma in från. Alltså vi skulle komma in från lågt från havet. Det är bara det att jag tror att vi behöver fokusera mindre på vektorn och mer på att helt enkelt bara gå in väldigt snabbt. Om man vill komma längs med banan så man får bästa resultat. Jo, men det var ju därför som jag försökte att justera i sista sekunden.
slår av VBK. Vektor 1-2. Och höjden behöver vara mycket lägre än vad vi har just nu. Ja, men det är inte för att vi behöver komma fram som man behöver ha. Jag vet inte hur bränslesituationen ser ut. Vi har gått om bränsle. Det är ett kort anfallsuppdrag. Jag tror för övrigt fortfarande att vi borde försöka att sikta in oss på målet någonstans runt FH07. Problemet blir bara det att verkligen sikta in sig ordentligt. Jag tror att det finns ett vänskapligt flygfält som heter Gudarta. Om vi bara flyger över det från... Nej, det går inte att använda som... Jag hade hoppats på att kunna använda det som ett riktmärke bara, men det kommer inte gå. Fan, har jag gjort för fel nu då? Jag tror att vi är för långsamma för att bombsikten ska dyka upp. Jag håller ju för fan 800 km i timmen. Men jag får huvudvarning varje gång jag försöker dra igång attitude hold. Just det. Jag ska pröva en sak faktiskt. Läge J. Okej. Jag ska försöka svänga in läge Pittsunda här. Om vi bara svänger in precis något vänster så ska jag se om jag inte kan få in en ny kurs för som lägger oss i princip rakt om på målet. Ja, du ligger framför mig här precis. Yes. Jag hade inte generatorn på, var det därför. Ja, okej, okay, det kanske förklarar saken. Jag kommer gå ner till ungefär 100. Okej, 100. Okej, om jag med mina ögonmått har... Nej, vi kommer behöva göra någon liten kursändring till. Kurs 10,5. Okej, håll kurs 10,5 och formera linjen. Vid ungefär ruta FH46 så kommer jag gå in ännu lägre och med full fart. Uppfattat? Yes. Bra. Jag kommer att förvarna precis innan jag gör det. Ja, jag ser det i söder. Det är egentligen inte världens största skada om vi går in lite separerat. Förhoppningsvis drar jag på med deras luftvärnsrobotar så du får en klar och fin vinkel där.
Jo då. Om jag har gjort det här rätt nu, vilket det inte finns några garantier för, så ska det bara vara en minimal kursändring som krävs nu. För att vi ska ligga rätt på. Ja, jag ligger tydligen fortare, snabbare än dig. Det gör du. Alltså, du får köra rakt på målet om du vill. Vi kan lika gärna starta vår inflygning här med zon 3. Zon 3, låg höjd, rakt på mål. Lågt och snabbt, dött kött. Lågt och snabbt. Är det en berg-dalbana där ni ser det framme? Ja, jag hade lite... Väl, det transoniska området så började den trim... Tillskas? Ja, trimförändring vet du. Okej, okay, kom nu ihåg att vi kommer ha minimalt med möjligheter att justera ovanför målet, så... Viss kursändring åt höger. Höger? Vänster menar du? Enligt min så behöver vi gå åt höger. Ja, jag har bara vatten åt höger. Inte så mycket höger utan bara några grader höger. Jag ligger på kurs 11 just nu. Det är nästan så att jag vill att de avlossar en robot så att jag ser skit. Å andra sidan, man ska vara väldigt försiktig med vad man önskar sig. Ja, vi behöver ligga betydligt mer vänster. Vi... Så, nu ligger jag... Nu borde jag ligga på mål. Fienden... söker efter mig med luftvärnsradar. Där. Jag ser målet. Jag kommer inte kunna fälla längs med banans vidd, utan jag får nöja mig med någonting roligare. Fältlast, fältlast, fältlast. Hur gick det för dig? Nej, jag kom in fel. Jag kom också in något fel. Har du fällt din last? Nope. Uppfattat. Den... Rapportera. Jag vet inte, det blev svart. Du blev träffad av en SA-15-gauntlet. Ja, antagligen. Jag ser på chattloggarna, det var det som hände. Jag drar mig ur. Hur byter man vilken man vill spectata? F2. Du bara trycker F2 fram tills dess att du ser mitt namn. Jag borde vara en av de enda som flyger en Viggen just nu. Så. Kan du sänka dina högtalare också? För jag får en väldigt... Jag hör dina högtalare. Jag skulle väldigt gärna inte vilja höra dubbel, mitt motorljud dubbelt, so to speak. Så kan man ställa in ljudinställningar kanske. Ja, i det här fallet så låter det snarare som att du borde använda ett headset, men... Jag har headset. Det är konstigt, då borde jag verkligen inte höra det du...
För jag hör liksom, men... framförallt den där radiomeddelanden hör jag. Dessvärre så tror jag inte att resultatet från fällningen blev så där jätte positivt. Så. Jo då, du blev nedskjuten av en tor, men jag... Ja. Mina bomber landade antagligen på taxibanan. Briefing. Fly. Unfortunately, this has crashed. Som sagt, det händer när man behöver respawna, men jag har en rätt lång flygtur hem, så det är bara att hitta en ny Viggen och vara beredd på startbanan. Ska vi pröva lite dogfighting här nästa? Ska vi... Fan... Det är lustigt, DCS liksom tillåter sig själv att ta över hela datorn. Alltså, på det området är egentligen DCS inte så annorlunda mot andra fullskärmsapplikationer. Så har DCS i multiplayer betydligt mycket mer att ladda än vad det har i singleplayer. I singleplayer så är ju allt planerat redan från början, medans i multiplayer så måste man ta en massa olika spelare i hänsyn. Jo, men ett modernt operativsystem som Windows är ett program som har hela datorn. Alltså, du får komma ihåg att trots att det spelet är rätt avancerat så har DCS World fortfarande lite en hel del ålder bakom sig. Alltså, DCS var ju egentligen till för att vara A10C-simulatorn. Det var liksom inte meningen när man designade. Ja, fast Flaming Cliffs är väl äldre, va? Eller vad det heter? Det här, jo, det är äldre. Det är samma motor också, så vitt jag vet. Eller kompatibel motor, ska man väl säga. Och det är alltid... Flaming Cliffs har ju sin grund i Lock-On Modern Air Combat. Ja, just det. Men själva Kaukasus-kartan är ju helt ny sedan 2.5 i alla fall. Vet inte vilken karta de använde innan dess, men ska vara helt ärlig. Ja, de har gett mig en fin Viggen att flyga, så jag ska inte klaga allt för mycket. Nej. Jag håller på att ladda servern. Låter bra. Ah, jag var närmare som Skedler än vad jag trodde faktiskt. Angående luftstridsövningar så verkar det som att några andra just nu håller på med det. Så. Så F5-orna är tagna i anspråk till... Lite ARAC mot fartygen då? Ja, det låter nice. Jag ska bara få
Jag har kommit fram till den här skärmen, men det brukar ta tydligen ett tag innan den blir bläddrarbar. Ja, det stämmer. Det tar ett tag. Fan, nu var jag nästan bitten by the bug. Här vill köpa fler grejer. Jag vet, och det var därför jag var så angelägen om att försöka trolla fram mer pengar. Efter igen. Det roliga var att jag köpte flera spel på det igen. Jag köpte GTA 5 och jag köpte Star Trek Bridge Crew. Star Trek Bridge Crew köpte jag i övertygelsen om att det skulle vara liksom någonting jag spelade emellanåt. Men jag köpte det mest för att det kommer ut The Next Generation DLC till den nästa månad. Eller senare den här månaden. Sen så köpte jag GTA 5 därför att jag var övertygad om att GTA 5 var någonting jag skulle spela jäkligt mycket av. Och sen så när jag kom hem från jobbet så tänkte jag, jag har faktiskt pengar att lägga på AJS 37. Det är liksom, det är kanske någonting jag inte kommer att spela så där jätteofta. Men det är liksom, varför inte, jag vet ju inte när det kommer att vara på det nästa gång liksom. Och jag kan ju alltid pröva och verkligen försöka komma in i det. Sushi, infield, 1-1, inbound. Jag har visserligen rört Star Trek Bridge Crew, men jag har inte rört GTA 5 så mycket som jag trodde. Jag har kört GTA 5 några gånger. Request navigation assistance. Ja, jag lyckades anropa om navigation. Det är för väldigt jäkligt. Ja. Jaha, där nere låg Soshi. Det är lite synd att servern inte har en generell voice chat, men det finns programvara för sånt faktiskt. Ja, just det, så. Vad sa du? Jag försökte den startade inte riktigt motorn, men det var ju för att jag inte hade tryckt och öppnat bränslekranen. Alltså det absolut roligaste, det var då en person från Master Arms ville flyga i formation med mig. Och vi skulle köra ett ARAC-uppdrag som han hade programmerat. Jag hade jättekul. Det var bara det att i början av sagda uppdrag så säger han, starta planet och taxa. Och jag bara liksom, jag vet inte hur man startar från en cold start. Så då var han tvungen att köra liksom hela jävla startlistan med mig. Och jag bara frantiskt försökte hitta vart allting låg. Jag kommer behöva ta en sväng för att få tillräckligt mycket avstånd till Soshi innan landning, så. Ja, det är ingen brådska. Så, där. Generator till. Å andra sidan, det går säkert fortare om jag bara kraschar med nosen rakt ner i marken. Samma resultat, bara lite längre tid. Jag håller som bäst på att sätta upp min maskin här, så att det är lugnt. Kan ju ge dem order om att hänga på lite skit också. Schnitzel One. Vilket callsign. Österriker eller? Det finns egentligen bara ett folk som jag litar på när det kommer till schnitzel, och det är verkligen österrikare. Men jag är 25% österrikare också, så det kan ha med det att göra. Jag var i Österrike senast 2011 och jag åt schnitzel så fort jag kom åt, därför att i Stockholm så finns det några få ställen som klarar av att göra bra schnitzel. Alltså verkligen ett fåtal. I Österrike så, alltså, jag är rätt säker på att de drar in
ditt tillstånd om du inte kan laga vettig schnitzel. Antagligen. Den bästa snitzeln får du antagligen på byns guesthouse. Då är det kött som är från omgivningarna. Det är kockar som tar liksom all ära i att det hela ska smaka som det ska. Och stekt potatis. Och allt det är jättegott. Ställ ner. Men, vad har jag glömt? Varför är det en idiot på min startbana för? Så, där nu. Om du trycker F5 så ser du antagligen mig den snabbt. Är ju inne i hangaren, ja. Det var en A10 på fältet som var i vägen.